Bonde söker fru Elinors okända förflutna med Jens Lundin, så häftigt. Elinor Eke Göransson medverkande i Bonde söker fru 2021. Kärleken med bonden Filip gick i kras, men efter inspelningen har hon börjat jobba för programmet. Nu berättar hon om stunden med bonden tittarna inte fick se. Bonde söker fru är ett av TV4:s populäraste dejtingprogram som sänds varje höst på kanalen. En av dem som gjort stort avtryck i programmet är Elinor Eke Göransson som medverkande år 2021. Hon fann kärleken i bonden Filip Nilsson, men relationen fick sig ett slut förra året. Efter uppbrottet har hon dock fortsatt befinna sig i Bonde söker fru-bubblan, men denna gång bakom kameran. Under årets säsong kommer vi få följa tre bönder och Elinor har varit med och spelat in programmet. Därav är hon väl bekant med Mikael Klingstedt, Mimmi Åsenius och Jens Lundin. Okända förflutna med Jens, bilden från inspelningen. Elinor som är mycket flitig på sociala medier har delat med sig av flertal bilder från inspelningen. Hon berättar bland annat om samtalet med bonden Jens. Elinor var med Jens när han dejtade. Här borta är Jens på speeddejt tidigare i somras. Så häftigt att få se alla dessa första möten live, skriver Elinor på Instagram story. Provsitter bondens plats när kamerorna ska ställas in inför val. Passa på att kolla väderleksrapporten med Linda under tiden, skriver Elinor. Därför tog det slut mellan Elinor och Filip, smärta och sorg. Under Filips slutval 2021 valde han inte Elinor utan brevskrivaren Lina Larsson. Relationen tog dock slut och några månader senare blev han tillsammans med Elinor. I maj 2022 gick Elinor ut med nyheten att relationen med Filip var över. Hon var förtegen om vad som hänt men skrev att året som gått orsakat mer smärta och sorg än hon någonsin kunnat ana. Året som gått har varit bland det bästa i hela mitt liv. Samtidigt har det orsakat mer smärta och sorg än jag någonsin kunnat ana. Jag kommer aldrig ångra att jag vågade ge hela mitt hjärta till något jag trodde skulle vara för alltid. Jag lämnade mitt liv för att satsa allt på kärleken, även om det ännu en gång lämnat mitt hjärta i 1000 bitar, skrev hon i ett inlägg på Instagram.